Hej! Nu är det äntligen april. Och då kommer det handla om syskon och pappor. Först och främst vill jag säga att vår mamma har glömt att berätta att vi har en lillebror. Det är Chip. Han är 2 år gammal. Och ja, han är jättesöt. När Nika var 2 år gammal så var hon frisk. Men sen blev hon sjuk och mamma och pappa blev väldigt oroliga. Och då tänkte jag, ska jag någon gång få diabetes? När Nika insjuknade så hade det blivit svårt att förstå vad som hade hänt. Att greppa omfattningen av sjukdomarna som hade hänt med min dotter. Det var väl egentligen först när jag fick den här gula receptlappen med alla dessa hjälpmedel som min dotter behövde. Som jag började inse vad som hade skett. Jag lämnade apoteket med 2 fyllda papperskassar plus tårar under ögonen. Och det kändes otroligt tungt. Redan från början, rätt eller fel, så intog jag och Malin 2 olika roller. Malin var ju den som fokuserade mest kring Nika och lära sig sjukdom och sånt. Medan jag kanske hade lite svårt att ta mig in och fokusera mer kring det runt omkring som en slags stödfunktion med Försäkringskassan och såna här grejer. Och för att citera Malin så är det lite grann svårt att konkurrera med en mamma. En gång förra året hände det att Nika blev jättesjuk. Det var nämligen att hon hade blivit låg. Då var det så att mamma hjälpte till Nika. Hon var typ Och Nika, hon var alldeles skakig, hon var vit i ansiktet. Och det var nästan som att hon skulle svimma. Hon var som att hon var medvetslös. Men mamma gav henne socker och det tog någon stund innan hon blev sig själv. När hon blev sig själv igen så började hon gråta. När det hände blev jag riktigt rädd. Så mamma tröstade oss båda två. Idag lever vi ett helt annat liv. Diabetesen är en del av vår vardag och ibland ingenting vi ens tänker på. Man kan minnas tillbaka i början på allting det här frustrerade jag och Malin var på all okunskap som finns i samhället. Av alla dumma kommentarer från folk som inte har en aning om hur det fungerar och hur det uppkommit. Idag så är det så att vi snarare vill förklara för folk så att vi vänder allting det här negativt till något positivt. För vi vill ju inte att Nika ska växa upp med en massa okunskap kring sig. Ibland tänker jag inte så mycket på Nikas diabetes. Fast ibland när mamma och pappa kommer med sprutorna så tänker jag, är hon låg eller hög? Mår hon bra? Mår hon dåligt? Behöver hon något? Och det kan också vara lite jobbigt ibland att ha en syster som har diabetes. Det är många som pratar om det och det är många som måste ta hand om det. Men nu är jag så stor så att nu vet jag att Nika kan bli jättesjuk om hon inte får sina sprutor. Diabetes typ 1 är en 24/7 verksamhet. Under våra dagar och nätter så blir det ganska många blodprovinjektioner. Vi snackar ungefär 10 stycken blodprov och ungefär lika mycket insulininjektioner. Det blir ganska många. När jag är hemma hos kompisar kan det vara lite annorlunda. För där kanske man kanske kan få glass eller bli bjuden på annan sorts mat. Men när jag har kompisar här kanske jag kanske frågar dem, mamma kan jag få baka? Och då kanske hon säger, nej, Nika är ganska hög och det är inte läge just nu. Fast ibland när vi har godis hemma eller något sånt så kan mamma ta med det lite i smyg i mitt rum. Jag har en ganska positiv syn på framtiden. Jag är helt övertygad om att forskarna och läkarna kommer att lösa gåtan. Innan dess så får vi förlita oss på en utveckling på smartare insulin och bättre tekniska hjälpmedel. Och det ser man redan nu. Och jag skulle vilja uppmuntra alla till att ställa upp på forskningsprojekt, inte bara inom diabetes. Hjälp forskarna, se till så att vi löser alla dessa sjukdomar som finns där ute. Jag hoppas att när Nika blir stor är hennes diabetes borta
att de forskar hittar något medel. Bara den försvinner. Men då menar jag också barn som också har diabetes. För att barn förtjänar inte att vara sjuka. För de ska bara vara barn. Nästa avsnitt kommer handla om mat.